Denna föreläsning handlar om hur man beräknar procent. Föreläsningens mål är att ni ska fördjupa känslan för vad det innebär att räkna med procent. Ni ska kunna beräkna delen då andelen i procent samt det hela är kända utan att ni har tillgång till en räknare. Och att ni ska kunna beräkna andelar i procent då delen och det hela är kända utan en räknare. För att kunna genomföra procentberäkningar utan en räknare så är det viktigt att man enkelt kan översätta vissa värden från procentform till bråkform. Vi kommer här att presentera ett par tabeller som underlättar detta. Koncentrera er på att lära er logiken bakom hur tabellerna är uppbyggda, hellre än att bara försöka lära er dem utantill. Procent betyder ju, som vi tidigare sagt, för varje hundra. 1% är med andra ord en hundradel. 5% blir 500 delar. Och eftersom 5 gånger 20 blir 100, så blir 500 delar detsamma som en tjugondedel. 10% är 10 hundradelar, och eftersom 10 gånger 10 blir 100, så kan vi skriva det som en tiondel. Nästa tabell utgår från 20-tal. 20% är en femtedel, eftersom 5 gånger 20 blir 100. 40% är det dubbla av 20% och måste därför bli 2/5. 60% är 3 gånger så mycket som 20% och därför måste 60% vara detsamma som 3/5. 80% till sist är 4 gånger så mycket som 20% och blir därför 4/5. I den här tabellen är logiken samma som i den förra, men vi utgår istället från 25%. Eftersom 4 gånger 25 blir 100, så är 25% en fjärdedel. 50% är det dubbla av 25%, alltså 2/4, vilket är detsamma som en halv. Till sist har vi 75% som är 3 gånger så mycket som 25% och därför blir 3/4. Här har vi en kort tabell med 2 stycken avrundade värden. Eftersom 3 gånger 33 blir 99, vilket nästan är 100, så är 33% cirka lika med en tredjedel. Eftersom 66% är det dubbla av 33%, så är 66% cirka lika med 2/3. Avslutningsvis vill jag bara nämna att det ofta vid huvudräkning räcker med uppskattningar. Då kan till exempel 21% avrundas till 20% och allt beräknas genom att man tar en femtedel. Och 79% kan vi kalla för 80% och beräkna genom att ta 4/5. Nu ska vi gå igenom hur man gör för att beräkna delen, då andelen angiven i procent samt det hela är kända. En typisk sådan uppgift är att beräkna 60% av 350 kronor. Tricket för att klara detta utan räknare är att man letar bland de procentvärden som man kan utantill och som är lätta att beräkna. Vi plockar fram en av tabellerna från föregående sida. Här ser vi att 60% är detsamma som 3/5. Det första vi gör är då att beräkna vad en femtedel blir. En femtedel får vi genom att ta 350 och dela det i 5 delar. Vi har nu att en femtedel är lika med 70 kronor. För att få reda på vad 3/5 är så måste vi gånga de här 70 kronorna med 3. Detta ger oss att 3/5 är lika med 210 kronor. Alltså 60% av 350 kronor är 210 kronor. Vi tar ett till exempel som är lite mer avancerat och kräver att man kombinerar från de olika tabellerna. Beräkna 70% av 450 kronor. Precis som tidigare så tittar vi i våra tabeller. Vi ska nu välja ut några värden som totalt ger oss 70%
när vi lägger ihop dem. Vi kan till exempel utgå från att 50% och 10% och 10% blir 70%. Alltså börjar vi med att ta 450 och dela det på 2, eftersom 50% ju är detsamma som en halv. Sen tar vi 450 kronor igen och delar det på 10, eftersom 10% ju är detsamma som en tionde. Nu vet vi att 50% av 450 är 225 kronor och 10% av 450 kronor är 45 kronor. Alltså är 70% lika med 225 plus 45 plus 45. Detta är detsamma som 270 plus 45, eftersom vi kan börja med att lägga ihop 225 med 45. Lägger vi sedan ihop de sista 270 med 45, så får vi 315 kronor. Alltså blir 70% av 450 kronor 315 kronor. Det finns flera vägar fram till detta svar, och alla fungerar vid huvudräkning. Försök gärna genom att titta i de olika tabellerna att hitta så många ni kan och testa så att ni också får samma svar. När man ska beräkna andelar i procent då delen och det hela är kända, så gäller det att komma ihåg att procent betyder för varje hundra. Tricket här är att göra om talen så att det som vi kallar för det hela blir 100, eftersom det vi kallar för delen då kommer vara angiven i procent direkt. Vi testar med ett exempel för att klargöra detta. Hur många procent är 12 av 20 kronor? Formeln vi använder oss av är samma som tidigare. Andelen är lika med delen delat på det hela. Delen är ju 12 kronor och det hela är 20 kronor. Nu vill vi försöka få delen att bli 100. Vad ska man multiplicera 20 med för att bli 100? Jo, nämligen 5. För att vi inte ska ändra bråkets värde så måste vi multiplicera med 5 både i täljare och nämnare. När vi utför den här multiplikationen så kommer vi få svaret 60 hundradelar. Eftersom procent ju är för varje hundra, så är alltså 60 hundradelar detsamma som 60%. Svaret blir då att 12 kronor är 60% av 250 kronor. Ta nu lite tid och räkna lite grann. Gå sedan tillbaka och kontrollera så att ni har full koll på den här föreläsningens mål. Det vill säga att ni har fördjupat känslan för vad det innebär att räkna med procent, att ni kan beräkna delen då andelen i procent samt det hela är kända utan att ni har tillgång till en räknare, och att ni utan kan beräkna andelar i procent då delen och det hela är kända.